Här är Filip Johansson som har ett bra skott. Och det utnyttjar han när Frölunda tar ledningen. Andra målet för säsongen. 5.38 på uret. 1-0 Frölunda. Ja, tuff start återigen för Djurgården. I det här läget får Marcus Sörensen en friläge. Han har två dunderläge på Marcus Sörensen och Rito inte lyckas få utdelning. Istället är det Frölunda. Fin frånvändning. Byter sida. Filip Johansson får kliva in. Placera skottet vackert i bortre stolpen. Och är det inte ett mycket välplacerat skott? Inte bara för att den går in.